Hej! Idag kommer vi att tala om ett problem som drabbar 30% av männen i världen. Ämnet handlar om för tidig utlösning. För flera decennier fanns det ingen lösning på detta radikala problem. Vissa män använde sprayer eller växtbaserade läkemedel som i de flesta fall vanligtvis inte har någon effekt. Ibland är det framgångsrika. På våra kliniker tar vi tur med detta problem seriöst för att lösa det. Det är en operation registrerad under namnet Akut Allah Algan Drift en Kut. På den egyptiska och amerikanska Intellectual Fastighetsförmedling Institution, egyptiska och amerikanska Intellectual Property Institution och publiceras på konferensen av den egyptiska Society of Aesthetic Plastikkirurgi i september förra året. Egyptisk Society of Aesthetic Plastic Surgery. Man skär av en tum av den första tunna huden under ollonet och även skär det själva bulb, tung muskel. Är detta en lyckad operation? Framgången är cirka 97% utan att det behövs medicinering. Och 3% av patienterna behövde användning av läkemedel efter operationen. Det kirurgiska ingreppet tar 10 minuter och patienten kan utöva sina dagliga rutiner normalt. Men man kan inte ha sex för 3 veckor. Finns det några sidoeffekter av ingreppet? Nej, andelen framgångsrika operationer är säkert 97%. Men snittet måste rengöras regelbundet och stygn tas bort. Och efter 3 veckor är effekten permanent. Det finns 2 möjliga typer av resultat för denna operation. Det finns patienter som får en omedelbar god verkan. Och en orolig patient som kommer att presentera en gradvis respons för 3 veckor. Tack och nu till nästa avsnitt.